välkomna till en helt ny video. Idag är vi på Halloween-utställning i Vällingeblomman. Yes. Bakom mig är det Halloween-tunnel. Ja. Eller hur? Förra året vågade inte du gå in. Nej. Men hur känns det här året? Det känns bra. Jag har värmt upp lite i skolan när vi var så du har värmt upp den här gången. Du går bara in om du vill. Jag ska. Så du kommer gå in i år? Du hänger med pappa, va? Jag tror. Och gick du inte in? Nope. Men du tror du kommer gå in här året? Ja. Hur är det för dig? Superbra. Jag är så taggad. Du kommer gå in alltså? Jag kommer gå in. Här bredvid oss är det massa pumpar. Yes. Jag tänkte vi kan gå in i Halloween-utställningen. Så du vill gå in direkt och kolla? Då kör vi. Let's go. They always pray on the lonely. But with you here. Inte för djur och inga barn mås med ansvar för sina barn. Adele, du går bara in om du vill. Det står att här är kön. Okej, hur känns det? Är du fortfarande lika kaxig? Ja, lite spänd då, men det blir bra. Hur känns det för dig? Jag tror ändå att det känns nice. Är det ett ja från dig? Ja. Är det ett ja från dig? Ett nja. Adele, är det ett ja från dig? Ja. Okej. Nej eller ja? Nej. Okej, men väntar du här då medan vi går rundan? Okej, men då kör vi igång nu. Hur känner du egentligen? Du har berättat. Jag klarar mig om du håller i mig. Jag håller i dig. Bra. Då drar vi. Okej, Adele tog min hand nu. Vi går tågar typ, eller? Kom in! Här har vi lite. Hur känns det, Adele? Nej, minst jag inte en chans i världen. Hitåt. Här står det. Varning. Nej, du behöver inte. Jag går ut där, älskling. Du behöver inte. Alicia, ska du gå? Ja. Ska du gå, Alicia? Kan man gå in eller kan man komma ut sen igen? Nej, man måste gå hela vägen då. Kan jag inte gå där? Ja, så ses vi utanför, okej? Okay? Okay. Nej, ingenting. Och vad hände? Okej, vi går in vid tre. Jag ska inte. Nej, där förlorar vi en till. Det är jag och du, Joakim. Nu har vi förlorat både Alicia och Bell. Vi kör. Är det du och jag? Oj, nej. Okej, vi har förlorat både Alicia och Bell. Men vi har varandra. Det går bra. Håll mig i handen. Jag håller dig. Vi håller varandra i händerna här. Här känns väldigt... Då åkte den ner. Ja, det var lugnt tycker jag. Nu kommer det snart. Det åt bild eller där. Det smakar lite på riktigt verkligen. Jag har inte berättat. Okej. Ska vi se vad som händer? Ah! Ska jag leka lite? Det är bra. Ah! Oj. Alisa, där vågade du faktiskt inte hänga med. De är där ute, de kanske gjorde ett bra val. Just kommentera om ni hade vågat. Den var söt. Den var inte läskig. Den var inte söt, jag var skoj, älskling. Men jag tyckte den var söt. Ja. Nu kommer det värsta i slutet, Lena. Hur vet du det? Den måste jag ha bränt på ens. Jag skulle bara skoja. Det blev jättebra, riktigt. Ja, jag var inte beredd på den. Nu kommer det.
fram och något äckligt här. Något äckligt kommer hända, Joakim. Kör, kör. Jag håller Joakims hand här. Hårt håller jag den. Alltså jag har typ hjärtklappning från den där spindeln som har kommit där. Jävlar vad jag skattar. Kom ni en värre spindel att huvudet på mig. Ja, det är fan läskigare det här året än andra år alltså. De har gjort riktigt... Oj, jädra! Men gud, det är det. Ja. Oj, den där var ju... Den där bakom dig! Alltså, det här året var läskigt! Den var bra gjort alltså. Ja. 10 av 10 alltså. Ja, oh, shit alltså. Jag blev lite chockad. Det var lite läskigt än vad jag trodde. Ja, men förra året var det inte alls läskigt. Nej, det var det inte. Det var längre också va? Ja, ja, det var mycket längre. Och Lisa vågade inte hänga med. Det var ändå, vet du vad jag tycker? Jag tycker det var bra. Jag tycker det var bra att ni inte gick in. Det var mycket läskigare där året än förra. Alltså, till och med pappa skratt flera gånger. Nej, till och med pappa skratt flera gånger. Det var riktiga personer. Hur kunde det vara läskigt? Ja, du kan prova på det. Det går ju tyst. Men det kommer så djupa plus. Det är så här, det är så att Adele tittade på videon som jag spelade in där inne. Och nu sa du att du ville testa. Ja, men bara en liten bit. Okej, vi testar en liten bit. Vill du testa en liten bit? Samma här, jag hörde att någon tjej sa att den sprang ut. Alltså jag kollade lite på videon. Ja, jag spelade in en video som du fick titta lite på. För du var intresserad att kolla av hur det ser ut där inne. Mm, och jag vill gå in lite. Men jag kan bara våga ta ett steg för att hjälpa. Men vi, här. Ja, du vill också testa. Vi går in och kör ett steg med dem då. Okej, nya budet att vi fick med Alicia, men Adele vill inte. Men Alicia ville köra. Ja, här är Adele. Du är grym också. Här är Alicia och vill köra. Du är också grym, Adele. Hej då, Adele. Hej då. Jag kör. Ska jag gå först nu? Kan man inte åka, typ? Håll i, Alicia. Är det läskigt, älskling? Älskling, är det läskigt? Är det läskigt, älskling? Ja. Är det klara? Jag lägger lite. Vi vet ju vad som händer. Ja. Det var det jag menade där. Alicia, här, jag håller dig händer. Kan vi gå? Ja, vi går. Det är jädra baksmäll. Jag är här, älskling. Är du tillbaka nu? Ja, snart. Spindel på golvet? Ja. Jag är här, älskling. Är det spindel på golvet? Nej, ingen spindel på golvet. Alicia är riktigt stark här. Du är jättemodig. Okej, då kommer den där uppe. Okej, vi går ner förbi. Du, som är så rädd för spindlar. Jag vet, det är mycket spindlar. Jag ska tillbaka. Snart, ja. Gå framåt. Modig du är, älskling. Jag har inte kollat på någonting. Ja. Hur känns det, älskling? Du är snart klar. Du är snart klar, älskling. Nej, det var bara vet du, den busken här som flyttar på sig. Åh, men går det, vi klarar! Det är bara jättelite kvar. 1 meter. Vi ska
ska bara in här nu. Det är roligt. Det är roligt. Jo, jag kollar. Vad kul, men jag kommer inte att komma till att göra det. Nej. Nu är du klar, Alicia. Upp! Det var barnens lite smäll. Hitåt, älskling. Hitåt. Jag håller dig. Det var en liten sån här. Hej, hej. Ja, nu har vi kommit ut. Det var nog nice. Jag började inte gråta, men tror du att jag gör det bäst? Det är spinn och sånt.